Får jag sätta mig vid fröken? Vad är det? Tack. Så. Åh, förlåt mig, satt jag på jackan, det var inte meningen. Jag ber om ursäkt. Det är allvarligt, man får inte sitta på en jacka så där. Det går inte. Vad skulle du säga om jag föll död ner nu?